Varför där? Vad gör du där uppe, Birken? Hallå! Jag var lite på upptäcktsfärd bara. Men sen så börjar man brinna. Dö för oss här. Börjar brinna som vanligt i det här stället. Men jag fick upp en hel del facklor. Ja, bra. Du gjorde en av mina berömda dödssplinter. Varför har jag hamnat? Jag slog fel. Vi ska in och hitta kistan här, tyckte jag. Vi alltså har sprungit ner nu sen sist. Så har vi bara sprungit ner egentligen. Och här är en slime. Ta det in i där, får vi se vad det är. Ja, det är ullen. Ja, det var det. Bra, ja. Då har vi en ny biosfär. Ja, precis. Vad de heter? Ja. Spatial någonting. Men då betyder det att det borde nästan finnas en kista någonstans som vi ska ha grejer. Precis, med sista pressen igen. Ja, silikonpressen. Precis. Au, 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 au. Sådana här behöver vi säkert ha också. Behöver man de här gröna behöver vi. Där. Ja, men de här Fluix. Block. Ja, det kan behövas. Det är helt riktigt. Ah! Vänta med ryggen. Och du, jag behöver äta och åter få hälsa. Du, jag kommer dö. Här är jag dött en gång förut, vet jag. Jag försöker bara ta mig till mitten. Och där var en... Skyddade mig lite. Jag kan inte sprinta heller. Så att, nej, neråt ska jag. Så. Det spelar ingen roll. Uppåt skulle jag egentligen. Vad är Voidstone? Jag tog lite sånt utav bara farten när jag ändå höll på. Nej, inte Voidstone, så det. Skystone var jag tog. Ja, den heter Voidstone. Jag vet inte. Jag tror vi behöver det. Nej, men hit. Vänta nu. Varför? Hoppar jag snett för? Har du hoppat snett? Ja. Men det stämmer. Vad skumt. Den hoppade inte dit jag såg den hoppa. Eller, oh, nej, varför hoppade jag härifrån överhuvudtaget? Hit vad jag skulle. Så stänger vi den här. Nej. Oh, nu tycker jag ner. Vad gick på? Jag måste återhämta lite hälsa och sånt där. Snabbt de här. Ja, jag blev lite överraskad där ett tag. Men vart kan den här kistan finnas där? Jag vet inte riktigt. Någon våningsplan vi ska gå på? Ja, vi kan ha missat någon våningsplan. Du, det var en kista ovanpå förresten. Den kan jag ta och plocka. Lite mer kobberbär kanske. Så. Det var ju en kista alltså, ovanför spånarna, det första rummet här uppe. Aha, okay. Där uppe är det en kista. Det syns inte härifrån, men okay, det är mer så. Jag borde kunna göra. Nej, så där tänkte jag göra. Så jag inte ramlar ner någonting på mig. Sen gör vi så där. Och där låg det en. Nej, ingen sådana. Men det låg ett annat. Smått och gott. Fyra stycken good reward bags. Oh, tackar vi för. Nice. Och en steam drum. En tunna med ånga helt enkelt. Okej. Okay. Ja. Rakt fram gick vi, har vi varit här? Ner här. Jag vet inte. Där nere är det ju massa monster fortfarande. Men det kanske är där i vårt rum. Där är en sån här spawner. Och där är också en spawner. Och du, vi har en trappa här som är en stege. Ja.
Jag ska bara gå och slänga ifrån mig lite de här rewardbacks och grejerna. Så jag inte råkar öppna dem. Det vore lite tråkigt. Ja, precis. Vad kan vi... Har vi 8 stycken sådana? Hur många var det vi började ha? 10. Mm. Då närmar vi oss. Under den här var det, såg jag en stege. Lugna fina rum måste. Där. Jag tror att jag dör nu faktiskt. Så. Nej, inte bra. Jag har facklat upp en del där i alla fall. Du får nog komma och hjälpa mig här sen, tror jag. Oj, var är du då? Jag är längst upp typ. Det är ingen panik så, men... Nej, de kan klättra i stege. Alltså? Eller spånas... Ja. Den där zombien klättrar i stege upp till dig. Coolt. Man börjar bli påhittig med nu. Ja. Det gillar vi inte. Haha. Jag kommer inte att göra... Nej, ner ska jag. Tur, det är mycket folk. Aj! Jag tänkte att jag ska komma och hjälpa till. Och då undrar alla varför springer de åt det där hållet då? Jo, det är för att jag tänkte hoppa den här. Och du, här var det mycket folk, ja. Överallt. Precis. Var är du? Inte överallt, ingenstans. Ja. Knockback, farliga grejer. Här är lätt att tilla ner och dö. Holy, det var Knights of Hell här också. Ja, för att det är väldigt lite upptänt här uppe, lite på de högre nivåerna. Precis. Ja. Att ta honom i ryggen. Nej, åh, han 360 eller 180 graders hopp och sen sköt mig. Så. Oj, nu börjar det snurra grejer runt omkring här. Ja, har vi följt i... Nej, jag tömde precis. Det laggar lite också för mig, tror jag. Så, det är inget roligt. Lag är det sista vi vill ha. Ja. Jag blev lite orolig att jag hade missat att sätta igång inspelningen. Det låg bara ett fönster framför. Ja. Det vill man ta med. Tråkigt. Jag har bara en... Ouch. Jag vet inte, hur gjorde du? Lade du ut det där avsnittet? Det halva avsnittet, nej. Ja. Nej. Jag hoppade. Så för er som missade... Ah! Vill du hoppa in här? Nej! Jag ville hoppa in där, men jag hade full hälsa tänkte jag säga. Jag har alla hjärtan, så kom den Fallen Knight. Precis. De slår alltså otroligt hårt och snabbt. Jag hade fullt. Ja, det hade jag också förutom de här gula extra. Var ska vi? Ja, precis. Allt det där. Vi ska ju inte kämpa. Där. Så. Ja, vi tar väl på oss lite feather falling och lite... Nej, den där behöver vi ta. Kobbel och sen ett någorlunda bra svård. Svärd heter det. Jag tror att jag kan komma åt mina grejer. Den tar vi. Behöver mer kobbel om jag ska rädda de där grejerna kanske. 46 stycken för det. Vi får se om jag har rätt eller om jag måste springa tillbaka. Vilken väg? Du tar den långa vägen ner eller? Ja, finns det en snabbare väg?
Ja, men du teleporterade inte med det. Ja, nej gud nej, det vågar jag inte. Jag vill ha mina grejer här. Mm. Och jag hamnade där bra. Då kan jag... Ja, då kommer inte jag ut där. Så vill jag bara... Oh, det var du som kom där. Och jag har mina grejer också. Så att jag behöver bygga någon konstruktion här, känner jag. Det här svärdet. Så där borde jag fått allt, va? Svärd. Pickaxe. Yxa. Oh, jag tror att jag fick allt jag hade. Mm, jag dog ju inte riktigt lika lämpligt till där. Så att... Ja, men det här fixar vi. Vi får bara sätta... Där. Där, precis. Ja. Tak också. Vad ska jag ta också? Inte... Nej, det jo. Kanske inte behövs. Ja, det kan jag fixa. Oh, aj, aj. Varför? Vem dödade dig? Ja, precis. Och nu behöver jag... Har du någon mat? Ja. Passa att jag kan få lite generering. Du, jag tog aldrig på mig. Bra där. Jag ser om min magnet. Så. Jag kan sätta lite tak här. Shrink. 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 Nej, jag vill inte riskera. Jag har bara, hade bara 3-4 hjärtan någonting. Ja, oh, du har stängt av magneten nu. Ja. Kan inte du få alla mina grejer? Jo, men du har magneten. Den trodde att du hade magneten på. Jaha. Det flög en del grejer till dig. Vad kan det ha varit? Ja, nu fick jag den. Bältet som jag inte använder i för sig. Men... Är det någonting du saknar? Nej, det tror jag inte. Det var bara tillfället. Den ska vi ha. Den och den. Och... Det spånas mycket folk här ute. Mm. Oh, vänta nu. Miniature Red Heart. Har jag tappat? Nej, vänta nu. Det måste vara... Ah, ja. Tar man sig ut, eller hur? Ja, ah, just det. Nu vet jag vart jag är. Kör samma taktik här. Alltså. Där borta. Var det facklor? Hade jag bara 11 facklor kvar? Eller? Ja. Okej, nu är jag här. Nu hör man hur det pyser. Nej, mina facklor är slut. Jag har bara 9 stycken. Det är tråkigt. Mm. Det var inte rätt placerat. Ah, jag har inte vapnet framme. Där är ettan. Aj. Vilken felberäkning det där var då. Och en till felberäkning. Just det, den där. Du, det där var ännu mer nu felberäkning. Nu kan det komma folk. Och i ryggen på dem, det var otur. Okej, fast jag är inte på samma våning. Ja, då. De lurar mig lite där. Men det kan komma i alla fall för att jag har dörren öppen här. Åh, jag ska inte ha den framme. Du vet att inte stod på det där i alla fall. Jag hittar inte ens vart det ska. Ta med extra facklor. Nej, så. Om det ändå är där spelar. Just det, här har vi grejer. Inga faktorer emot. Oj, det hade bara 64 stycken kvar. Och jag har fler. Boll. Jag tar, springer upp med lite grejer. Stick. Oh, nej, det är din XP. Fast jag går upp och droppar dig där uppe i alla fall. Ja, så XP kan du få den. Ingen nytt om. Och sen har jag ett huvud som svävar omkring mig också. Mm. Här ligger också grejer. Jag hade inte tömt alla. Så. Det behövs lite kobbel. Jag har inte plats för. Nej, jag kan nog behöva ett svärd. Med knockback 1 på. Så får vi se.
med tur så har de försvunnit därifrån. Jo, under den här ner så är det en stege. Aha, okej. Okay. Och sen där nere så är det en sån här trång gång som vi ska tända upp och hitta en kista i, tänkte jag. Nice. Innan det här avsnittet är slut, vi har en kart på oss. Det är lugnt. Okej. Okay. Ska vi se om jag springer ner till en säker död här eller om... Om det finns chans för överlevnad. Nej, den där ska jag ha i fallet. Ja, det var överlevnadschans. Bra. Tack för den, Televerket. Min bok slängde in den här någonstans. Nu ska vi se här. 52 gånger. Jag har strukturerat upp mina huvuden här. Okej. Så att nu är det 5 i höjd och sen är det 10 plus 2 stycken ska vara in där. Där ska jag sitta så. De här tillfälliga kisterna börjar bli... Räcker inte till längre. Okej. Okay. Nej, vad gör jag? Det är liksom sådär måste jag ha. Gud, det går illa. Nu ska vi se. Vi sätter den sådär. Ta bort den där. Så. Har vi oss och går hitåt. Ja, fint. Så. Jag ska gå upp en våning kanske. Och då ska vi helt enkelt göra så där. Det här kan vara lite farligt. Ja, det var det. Men farligt gick bra. Okej, här är det slut på pinnar. Jag tycker han slår onödigt hårt. Men vad heter det blir... då? Vad sa du? Man blir one-shotad hela tiden. Ja, precis. Sådär och sen sådär och sen sådär och sådär. Oerhört taskigt. Finns ingen kobbel kvar? Jo, det ska du göra. Där hade jag maten. Nej men. Det där var inte meningen. Jag skulle bara scrolla lite extra för att se om det är min... Om det är programmet eller om det är musen som spelar med ett spratt. Hela tiden. Sprattspelning? Mm. Jag förstår inte om man kan skjuta så hårt. Nej. Frågan är om man skulle satsa på att göra någon bättre rustning eller någonting. Ja, bara luta åt det alltså. Nu ska vi se här. Jag trodde ju inte riktigt vad det är som det här modpacket gick ut på. Hade jag velat haft... Va? haft det här problemet, då hade jag ju kört typ modpack eller något. Precis, men vad... Jag har hört talas om att man kan må ganska dåligt av... Där dör man hela tiden. men vad... Jag såg inte ens en zombie där. Okej, det måste vara vapen. Det var jobbigt. Här kommer jag trilla ner när jag går så. Så. Går det här hållet och kolla. Där upp. Där upp, där är upp. Soul solid. Okej, bra. Spectre sword. Det går snabbare så här. Jag skulle upp... Nej, vänta, vart var jag? Jag hade ju en plan hur jag tänkte gå här. Jag har glömt bort helt vart jag skulle. Okay. Det känns ju bra. Jo, jag har röst. Bada!
Nej, inte in i boken. Tryck på fel knapp. Oj då. Kaboom. Ja. Jag klarar mig bra. Nej, inte. Okay, vad är då? Nu ska vi se. Vi börjar göra så där. Och så gör vi så. Så tar vi bort de här. Ska vi se någonting? Nej, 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 nej. Det där var ju onödigt. Nu kommer det in en creeper till dig. För att jag blev nedknuffad. Ja, då blir det igen. Jag låser in. Ah, nu dör jag. Lyckades du avvärja? Jag ska vi smitta in till dig. Jag har väldigt lite liv kvar, jag vet. Så, titta nu. Oj då, hur ska jag läsa det här nu? Jag har alldeles mycket grejer med mig plötsligt. Nu får det inte komma någon pilbågskill här inte. Vi kör fjärktekniken här. Var är mina... Så. Har de gått sönder? Ta på dem där. Hela sand går upp väldigt sakta känns det som. Där skiter vi i hjälmen kan vi ta. Så, vad är det här då? Birkenorf står här. Oj, där var lite mer grej. Okej. Nu kan jag ta bort den där. Varför fick jag inte den på den då? Där. Byxor. Bacon. Hjälm. Perfekt. Varför det? Jag har klart ju eldpilar på mig. Den där rackaren. Där var en häxa. Ska vi se hur det här sig. Oh, där var ett hål nere i avgrunden. Usch, det var läskigt. Nej, oh! Nej. Den hissen vill inte aktivera sig. Hissen? Ja, alltså, eller den här... Jaha, okej. Jag fattar. Oh, jag vet inte, reflection på det. Det har hänt någonting med det, tycker jag. Stämmer inte med när jag teleporterar mig. Hur så? Var det mitt reservsvärd? Men... Jag tar den där. Åh, en spindel där. Hade jag det på med mitt reserv? Där, vågar jag komma upp här eller kommer spindeln äta upp mig då? Vad är det åt det här hållet? Wow, där var det spindlar. En, bra. Två. Nu chansar jag på att jag klarar det där. Jag ska till den. Så där. Och där stod det folk och väntade på mig såklart. Ja, det är lite okamratigt, de gör det. Frågan är om någonsin kommer att komma åt mina grejer nu. Ja, behöver du hjälp? Jag vet inte. Det är ju vanliga zombies det här i alla fall. Wow, jag kan flyga. Ouch. Aj, aj, varifrån sköt han? Men. Oj, hej. I'm gonna die. Oh, så klart att du gömde sig. Jag ser inte ens vem du som skjuter. Där står det en kille, men... Det var close. Really, really close. Okej. Okay. Då får vi kuta upp igen. Var är du? Du är på andra sidan. På botten, nere i botten någonstans. Ja, nere i botten.
Jaha. Var ska jag ta vägen då? Jag vet inte riktigt. Nej, så kommer en spindel på det där också. Om vi går ner här så tar jag och går åt det här hållet kanske. Ja, det kan jag titta. Sätter jag facklan där. Vart tog facklan vägen? Men hur kan de slå mig där? Det kanske är helt logiskt, vad vet jag. Wow! Det var inte blockerat på den sidan. Det är farligt. Det här går inte som planerat. Jag tror jag. Men nu har jag fått åt min, tag på mina grejer i alla fall. Vad var det? Men min... Nej, den där är där. Och vad är det jag saknar för någonting? Ingenting säkert. Saknar du något? Nej, nu, mamma. Oh. Au. Ska jag göra ett nytt försök att fackla upp här uppe. Om jag hittar några facklor där. Nej, på fel ställe. Just. Och sen en häxa. Och en zombie. Vad är det vi ute efter mer än den där kistan som kanske är där uppe? Ja du, det är en väldigt bra fråga vad vi är ute efter. Ska vi, har du alla dina grejer just nu? Ja, ja men. Ska vi byta taktik och springa dit istället? Oh, där var en creeper som ramlade ner i huvudet på mig. Så, ah, okej, vi ska någon annanstans. Mm. Ah, ja. Tack. Vi går upp igen. Vi går upp. Och tar den där rummet som jag pratade om. Ah, där. Här kan vi inte komma upp längre. Det finns en trapp i väggen. Så går snabbast. Stegarna kanske går snabbare. Ja. Det är väl hugget som stucket, ja. Kanske. Vi ska ner från den här stegen här, tänkte jag. Här. Mm. Nice. Och sen snabbt spärra av. Här. Oj, kom en spindel. Ja, facklan var i vägen. Vi gör så här tillfälligt. Återhämtar oss. Det står inte elden. Ja, vad är det för brann? Hur som helst. Åh, spindel. Ja, jag hade stå med hackan och slå. Ja, nej, det är ju... Oj, där var du. Vi slog varandra, tror jag. Den når inte längre. Oj, creeper. Här ute. Ja, men det var det inte en sån här, inte en väska utan en kista där inne. Vi går snart in och kollar. Mm. Oj, vad sa jag för det? Ja, vi gör så här också. Så. Ja, precis när jag skulle. Oj, försiktigt. Mycket. Hej. Oj, jag öppnade upp här. Kaxigt. Så, jag tar upp det där borta. Så, fram lite.
Aha, jag glömde stänga fönstret, eller så här, taket. Därför kan du komma in här plötsligt. Mm. Du, jag ska ta lite. Så. Vad mål? Och där står det gäng också. Mm, och det är glas här, så tror jag. Så. Sätter ut en fackla. Så. Tar vi lite sten här. Ja, är du ute eller? Ja, det är upp till det. Och här är den sista. Wee! Jag är fullt inventoriet. Ja, det är inte jag. Så. Tack. Vad bra. Ja, då så. Då har vi gjort något vettigt idag. Ska vi kolla questboken. 4 quests. Dels har vi någonting här och jag är blind. Det måste ju vara ullen förresten. Eller måste det? Men vilken är det som... Ja, vilken är det som? Jag vet inte. Ha, piggy wool ska vi ha sen. Den där i alla fall. Vi hittar en biosphere i PT4. Hypercube heter det. Och du, vi fick 10 stycken inscribers. Vilken tur att vi inte byggde den. Ja, okej. Okay. En chanter fick vi nu också. Ja. Men det är en quest till. Jag är blind. Den var det. Nej. Vi kollar sen. Jag ska se. Jag... Oh, en quest. Oj, en massa quest här. Mm. Den där var för mycket. Den kan jag ta. Åh, den där kan vi ta. Nej. Åh, den där kan vi ta. Och en epic och en greater revolver. Är det några Lost in Space också? Nej. Jo, den har vi någonting. Så. Make to win. No. Jo. Det var Creeper Killer. Fallen Night Killer. Den där ska vi ta alldeles strax. Secrets. Nope. Chemistry. Nope. Hur mycket som helst. Mm. Ska vi se. Cookies. 2 trippel och 7 kvadruppel. Sen har vi base, en epic reward bag. Den ska bli kul att öppna. Och vi fick World Interaction Upgrade. 5x64. Oh, en ljudinspelare. Grejer. Nu ska jag se. Tar vi 2 stycken greater. 3 stycken greater. Ender fragments. Ectoplasm. Cryocoil regulators. Nope. Ska jag öppna en epic också? Fast i och för sig... Jo, jag tar det. Nej, jag kommenterar inte det där. Ni som såg, ni såg. Oj. Vad såg ja, det säger jag inte. Får de kolla på mitt avsnitt alltså, om de har missat. Coolt. Ja. Jag öppnar med min Epic nu. För att se om det är något. Jag ska slänga in dem här först. Så. Epic! Nej, Resonant Energy Cell. Gud vad tråkigt. En dire hammer. Um.
Mining level kobolt. Är det bra eller är det dåligt? Bra fråga. Reinforced. Ja, den får vi testa sen. Ja. Så var det med det. Ja, men då har vi ett steg närmare på de här, den där diskdriven. Eller heter den drive bara. Precis. Behöver vi inte göra någon sån där. Ja, det receptet var bortplockat dessutom. Men varför fick vi 10 stycken sån här för? Ja, jag vet inte riktigt vad vi ska ha dem till. Jag har en kvar. Och du, den kopplar in sig på strömmen också. Mm. Förbrukas de på något sätt? Eller är det bara att man vill ha många så att det ska gå snabbt? Kanske. Ja, skulle vara det. Inte. Ja, nästa avsnitt, då har vi i alla fall en ny biosphere att kolla i. Mm-hmm. Det ska bli spännande. Mm. Det tycker jag. Mm. Så att ni får ha det så bra tills dess. Ja, så syns vi då. Coolt. Helt enkelt. Mm. Ja. Hej då! Hej då!